Ja, digitalisering och den tjänstebaserade ekonomin. Jag är då styrelseledamot på Voltium Security, där vi känner att människan ska alltid stå i fokus. Och det är därför som vi fokuserar på utveckling, framförallt inom säkerhetsområdet, genom utbildning och träning när det kommer till säkerhetspunkter och industrin. Men som sagt, idag ska vi prata om vart business är på väg. Vad har vi för roll som kunder i företagens affär? Vad har vi för ansvar? Frågan är, har vi något ansvar och vad har företagen för ansvar? Och då ska jag vilja starta med att berätta om ett case. Det här är Disney. The Disney Experience. Där man kan få ett individuellt anpassat armband. Som ni ser här på underbilden. Och det är alltså rumsnyckel. Det är betalning. Det är inträde. Ursäkta, nästa bild här. Det är förtur till åktransaktioner, fastpass, hur om ni har varit där. Det är fotoinsamlare, så att medan man går omkring så kan man bli fotograferad på Disneyland. De samlas alla i molnet under ditt konto. Du har tillgång till det via ditt smartarmband. Och sen så är det också restaurangbokningar. Så det funkar så att när du går mot en restaurang där du har gjort en bokning så signalerar det här armbandet att du är på väg in. Så du kommer dit, du sätter dig ner, du kan ha förbeställt maten och sen så när du har ätit klart så går du. Därför betalningen är redan hanterad via den här tjänsten. Det är en otroligt framåtriktad och tjänstebaserad produkt som Disney har tagit fram. Och den är resultatet av tre väldigt viktiga drivkrafter i marknaden. Den första drivkraften är teknologi. Och här har vi AI, IoT, molntjänster, API:er, GPU:er, blockchain. Alla de här fantastiska teknikerna som kommer idag som hjälper oss att uppnå både snabbare och billigare utveckling när det kommer till våra tjänster och produkter i företag. Nästa är kundförväntansbild. Vad har vi för förväntningar som people på våra företag och deras produkter och tjänster? Och där finns det vissa saker som börjar träda fram i den här kundförväntansbilden. En av dem är instant response. Det ska ge svar på det som du har beställt eller den tjänsten som du har efterfrågat nästan omedelbart. Och det är därför man ser så mycket automatiserade tjänster och så mycket självbetjäning i marknaden idag, framförallt i den digitala arenan. Nästa är lättanvändlighet. Om ingenting är lätt att använda, då är det ingen som använder det. Och om en produkt inte används, då läggs den antingen ner eller så kommer den att bytas ut av ett annat företag som gör tjänsten och upplevelsen mycket bättre. Och det är här competition från kundbeteendets sida kommer in. Och det tredje är personalisering. I och med den enorma mängd data som vi producerar idag så har man lyckats och kommer att lyckas framförallt framöver att skapa tjänster som jobbar för mig enbart. Alltså en nischad grupp som behöver en produkt eller en tjänst och inte någonting som liksom ska täcka allihopa. Att kunna förstå och förutspå kundens beteende, det är också jätteviktigt för företagen och deras affärer. Och det lyckas man med egentligen då den här bränslet som finns i marknaden. Och det är datan. Data och insamlingen, skapandet, hanteringen, analyseringen av datan idag är så otroligt billigt och så otroligt lätt att göra. Att den här typen av personaliserad ekonomi har uppenbarat sig bland våra produkter och tjänster som vi konsumerar som individer. Och den sista delen är regelverk. Och det är ju lite det vi ska prata om idag, GDPR. Regelverk är ett naturligt svar på en marknad som är under väldigt snabb hastighet och väldigt, alltså hastighetsutveckling och innovation. Och jag tror att många kommer att prata om det idag och kommer att fortsätta att prata om det senare, att utvecklingshastigheten som vi ser idag, den är exponentiell. Det går fortare varje sekund som vi lever. Men då, den här datan, vad är det den egentligen har gjort? Så om man pratar då om lite grann ekonomins utveckling i
världen som vi ser det, så började man med tillverkningsindustrin. Den industriella revolutionen. Textilindustrin var lite grann där det började, och sen så har man gått vidare till The Ford Model T, som lite grann kategoriseras som tillverkningens golden child lite grann. Nästa steg är då tjänstebaserad ekonomi. Här så var produkten från företagen faktiskt någonting utfört av en person och inte en sak i sig. Och även om vi har gjort det länge, så kan man tänka sig att om du köper en dammsugare från tillverkningsekonomin, så kunde du nu köpa städtjänsten. Så du behövde inte göra någonting själv. Och det är en stor skillnad för mig i varje fall mellan tillverkning och tjänstebaserad ekonomin. Allt eftersom tjänstebaserad ekonomin blev liksom lättare att hantera, och vi har de här teknikutvecklingarna som vi har sett, då kommer vi till den digitaliserade eran. För helt plötsligt så hoppade de här tjänstebaserade delarna upp på internet. Ut i våra telefoner, ut i våra gränssnitt, i klockan, IoT, Internet of the Body, som man kommer in nu med. Här kan man tänka sig resebyråer. Den tjänsten som var så enormt stor, man kände att det var liksom en kraftig och bra industri. Sen hamnade den på internet och i stort sett alla resebyråer dog ut. Momondo, Kayak, Bookings, det är de som vi tittar på idag. Och de tar nu nya steg, förutom att vara resebyråer, att bygga lounger. Och det är en helt annat sätt att tänka på hur man kan jobba med sin produkt baserat på den datan och den digitaliseringsmöjligheten. Bland annat i Tokyo så har de öppnat första robothotellet. Där de anställer mellan 15 och 20 personer som fixar robotarna. Allting annat är hanterat av robotar. Så vill du checka in med den engelsktalande roboten, då får du checka in med dinosaurien. Tjejen pratar japanska. Och den fjärde delen, det som jag tycker är så speciellt nu när datan och den här tillgängligheten kommer, det är den personaliserade ekonomin. Ett definitivt inte svenskt ord, men how do you translate personalize? Och det är då individuellt anpassade produkter. Lite grann som de här Disney Magic Experience. Men Facebook och Amazon är två väldigt stora competitors in this space. De har en väldigt stor marknadsandel baserat på att de kan tala individuellt till dig som konsument av deras produkter. Och de får också ett stort marknadsförsprång på grund av att de kan göra det. Sen är de en av de fem största teknikföretagen i världen, och de är en av de bästa på att hantera information, så det kanske inte är så konstigt. Men om vi går tillbaka då till Disney-caset här. Här får man då inte bara ett åkband, tänk Gröna Lund, ett litet pappersåkband, utan i det här så kan du välja hur det ska se ut, du kan välja vad som ingår, och du ska välja hur det integreras med din semester medan du är på Disneyland. Och den här typen av tjänsten, den här personaliserade tjänsten, den är i tillväxtfas. Det här är ju då inte någonting som är för alla oss. Jag köper ett åkband på Gröna Lund, utan jag får välja färg, jag får välja om jag ska ha SmartPass, om jag ska ha fototjänsten, om jag ska vara på någon restaurang, hur jag ska komma in, vart jag ska vara någonstans. Det är otroligt personaliserat för just dig eller mig. Vi behöver inte egentligen samsas om den här produkten, om oss. Och i och med då att datan är det som enablar den här typen av tjänst, så är den otroligt kritisk för företagen. Företagen vill ju ha data in i sin affärsmodell så att de kan bygga de här tjänsterna och sen då ta en marknadsandel. Men vad händer då med all den här datan? IDC säger att vi kommer att producera 163 zettabytes av data varje år per 2025. Ganska mycket. Och det är en tiofaldig uppgång sedan 2016. Då producerade vi 16 zettabytes i världen. Och jag har inte ens letat hur många nollor det är, men det är väldigt många nollor. Men vad händer då med den här datan? Du har gått omkring på parken, små sensorer, platsdata, tider, ditt kreditkort, dina beslut, dina beställningar. Vad händer med dem? De hamnar någonstans i Disneys informationsarkitektur. Och när du köpte resan online, alla de cookiesarna, den informationen såldes vidare som såldes till någon som såldes till någon som nu är där borta och gör någonting som den inte ska. Och det är här GDPR kommer in. Och det är här jag menar att när man har en enorm tillväxtfas, då kommer det ofta ett regelverk.
Vi har sett det i finansmarknadskraschen, det har kommit jättemycket regelverk. Nu har vi GDPR som besvarar den här ofantliga tillväxten av data som vi egentligen släpper bakom oss som brödsmulor utan att vi egentligen tänker på det. Om man då pratar lite om vad som ingår, now we're on the boring part, som Kai var inne på också. Men jag tror att det är värt kontexten. GDPR avser personer, så det är inte företag. Och det är viktigt att komma ihåg. Och sen så varje företag som egentligen hanterar PUL idag, någon form av personuppgift, kommer att träffas av GDPR. Så det är viktigt att kolla på hur ens personuppgiftsinsamling och den datan som man kommer i kontakt med hanteras i sitt företag. Det finns massa regler om hur man ska processa data enligt GDPR. Och där så har man delat på någonting som kallas för controller och någonting som kallas för processor. Controllern ska bestämma hur och varför data ska hanteras. Och en processor kan agera åt en controller. Men det viktiga i det här är att rollerna har inte särskilda ansvar. Utan en processor måste ha koll på att anledningarna och rättigheterna till att processa data är riktiga. Controllern måste sen också veta att processorn processerar datat på rätt sätt. Det finns regler om plats så att man ska kunna veta vart i världen alla dina små bytes hanteras. Så det är jätteviktigt att ha de två aspekterna side by side. Det tredje då är avser den data som är kopplad till en person. Det är en omfattande lista och här har jag tagit med några stycken. Men det är skrivet any information och det ska man ta bokstavligt. Så någon datapunkt som kan anknytas till en person på ett specifikt sätt faller under GDPR. Och här är vi då biometri, super growing industry. Plats, jobb, kön, fysiska beskrivningar, medicinsk info och då cookies. De är ju överallt right now och det finns chans att man kommer att behöva arbeta om hela den cookiesinsamlingsstrukturen som man satt på plats idag. Fjärde punkten är datarättigheterna är till för att säkra integriteten. Våran personliga dataintegritet. Det har varit ganska mycket news om right to be forgotten på Google. Och nu när man googlar så står det längst ner vissa av dina sökresultat finns inte på grund av the right to be forgotten. Annars så har man då the right to erasure såklart och right to rectification, right to restrict processing. Jag vill inte skicka vidare min information till någon. Och sen den som jag tycker är framförallt speciell, det är rights in relation to automated decision making and profiling. Vad är det för beslut som har tagits om mig som individ utan att en människa faktiskt har tittat på den datan? Vad har man för algoritmer som bestämmer vem jag är hos ett företag? Och hur kan jag då kontrollera det? Och den sista är en breach, det gör ont. 4% av koncerninkomst som värst. Så stora företag har ju ett stort problem om de inte får det här på plats. Och en breach, det avser inte bara IT-säkerhetsintrång. Vi pratar mycket om IT-säkerhet idag och IT-säkerhetskultur. Och det är kanske i den kulturen som man ska titta då. Men det är inte bara dina tekniska möjligheter till att hålla någon ute. Utan det är den operativa risken att en anställd på företaget ändrar datan. Sätter datan någonstans där kunden inte kommer åt det. På något sätt råkar delita datan utan att veta om det. Så det är otroligt viktigt att informationsarkitekturen och det sättet som man hanterar data i sitt företag är lättillgängligt för de compliance-bitarna som man ska jobba med enligt det här regelverket. Ja, men det låter ju jättetrist liksom. Fan vad jobbigt. Men jag kan ju tycka att GDPR inte bara är dåligt. Det har faktiskt lite bra grejer som man kan tänka på. Och det första som jag skulle vilja prata om, det är lawful processing. Det finns faktiskt viss data som man måste samla in. Och det här är såklart för att avsluta och påbörja avsluta kontrakt. För samhällsnytta, public interest så att säga. Viss polisdata, säkerhetsdata på det sättet måste man samla in vissa personuppgifter. Men en del då är första punkten egentligen, och nu har jag inte letat upp artikeln direkt, men
det är kundens medgivande. Och det är där som hela företagets affär, jag tror att man har sagt kring 90% av den data som man samlar in kommer att komma från kundens medgivande. Så har du fått customer consent, då kan du i stort sett, you know, do whatever. Bara du har informerat kunden på ett sätt som de förstår. Så det är inga fler långa Apple-avtal där man bara scrollar längst ner och trycker på agree and then you're the human centipede. You know, det här ska verkligen hanteras och förstås av kunden på ett bra sätt. GDPR kan skapa förtroende då i den här aspekten. Om kunden är nöjd och informerad om hur ett företag hanterar datan, då är det ju inga problem att kanske ge lite mer data som kund. Om jag tycker att de ger mig bra tjänster och de kan komma med ännu bättre tjänster, bara jag ger dem lite ytterligare information. Platsdata eller någon kontaktuppgift eller någonting sånt där. Så det kan faktiskt bli bra för företagen att hålla den här dialogen, den här relationen med kunden om varför datan finns och vad de använder den till och vad det är för produkter och tjänster som man kan dra nytta av. Och det tredje, här ser jag att det står 1-1-1, de är alla lika bra. Fokuserar och vägleder företagsstrategi. Hur ska vi jobba med data? De flesta företagen har jättemycket data redan idag som de har samlat in på höger och vänster. Och nästan inga företag använder den här datan på ett bra sätt. Så det första steget är att mappa och förstå sin egen data och se vad man kan göra i form av sina produkter och tjänster utifrån den datan innan man börjar titta på vilken typ av data man ska få in istället. Den andra delen är ju såklart förfrågningarna av datan. Och nu ska vi se här, nu har jag tappat bort mig själv bara för det. Ja, strategiska biten. Hur ska du samla in data? Vilken data ska du samla in? När du har lyckats mappa din data som du redan har i företaget, då kan du börja titta på vilken ytterligare data som faktiskt skulle förädla dina produkter. Och jag träffade på ett intressant case att det var ett företag som hade samlat in väderdata och haft det, ja, 5 år hade de samlat på sig väderdata där deras kunder framförallt agerade. Och nu så börjar de utveckla produkter kring hur väderdata och deras kunders beteende interagerar med varandra. Och så säljer de produkter kring det här. Så du kan ta både public information och personuppgifter och sen liksom gifta ihop dem. Och få ett bättre sätt att serva dina kunder. Och det sista delen som jag skulle vilja nämna, det är datapartnerskap. Att jobba tillsammans med ett annat företag som får in en viss typ av data med din egen data. För att sen förgylla den kundens upplevelse från två olika håll. Det kan också förenkla compliance i situationen. Men det kan samtidigt som det egentligen gör det bättre för företagets kunder i sin helhet. Så även om det kan kännas problematiskt med GDPR så finns det liksom lights at the end of the tunnel. Bara man låter sig se dem. Så vad har vi då pratat lite om idag? Teknik, kundförväntningar och regelverk driver på marknadsutveckling och den personaliserade ekonomin. Det kommer bli normen. GDPR är ett naturligt resultat av dagens datatillgänglighet. Och det kommer fortsätta att bli mer personaliserade tjänster på grund av det här. GDPR kommer också betyda förändringar i företagens hantering och processerande av data och i det här relationen till kunden. Det kommer bli mycket mer konversation och mycket mer feedback på det man gör. Tillgång till data kommer framförallt vara beroende av kundens medgivande, så att titta på en bra konsentmodell kan vara guldvärt om man har ett större företag. Och den sista då, GDPR är den personaliserade och den personaliserade ekonomin kommer betyda nya affärsmöjligheter och nya strategier för företag i dagens marknadet och hur de nyttjar personuppgifter. Och det kommer vara jätteviktigt att titta på hur personuppgifter och kundens individuella anpassningar påverkar och säljer era produkter åt er. Thank you.